Hej och välkomna allihopa till Dunderspelar, och idag kommer det ingen gameplay-video eller sådär, utan vi kommer sitta och förklara lite grann vad vi har på gång och hur vi tänker på Dunderspelar. Ja, det finns ju väldigt mycket frågor om vad som pågår just nu, och så känner vi att vi ska göra en liten ändring på kanalen och ja, vi vill berätta det. Vi har ju varit ganska dåliga på att berätta när det händer någonting. Ja. Men den här gången så tänkte vi att nu ska vi göra det, för det blir så himla mycket frågor annars, och vi vill ju kunna förse er med svaren. Ja. Så det vi har tänkt på, och det, vi har spelat väldigt mycket Overwatch på sistone, och vissa har kommenterat att det är väldigt mycket Overwatch och de tycker det är lite synd, men vi tycker Overwatch är väldigt roligt och vi tycker det är så kul att visningarna berättar att ni också gillar det supermycket. Så vi kommer fortsätta med Overwatch på vår kanal, vi kommer släppa andra grejer också, men det vi funderar på att ha som huvudsakligt kanalutbud är Overwatch och faktiskt GTA 5. Det är det många som har bett om. Ja. Men det är också ett sånt där spel som vi sätter oss ner och har kul med. Precis som Overwatch. Oftast så känns det som att vi har kul med alla spel, men det är ofta vi känner att vi sitter och trycker fram en video och så blir den inte jätteuppskattad, och då känner vi: hej, varför kör vi inte bara det här som alla vill se och som vi tycker är jättekul? Precis, och en grej med GTA är också att det var över ett halvår sedan vi spelade, så nu börjar man bli sugen igen, nu börjar man bli väldigt taggad. Och där kommer vi ju ha med, jag vet inte hur det blir varje gång, men vi kommer ju ha med både Walter och Kalle till och från i alla fall. Ja, det kommer ju vara. Som ni har märkt är det jag och Andreas som kör Dunderspelar fullt ut. Walter är upptagen med andra projekt just nu, men är väldigt sugen på att vara med. Men det handlar om att ha tid. Mm. Och det är inte alla gånger man har det. Men vår målsättning är att Walter kommer vara med titt som tätt. Inte bara på Dunderspelar, men i GTA-serien också då. Och även Kalle. Mm. Ni kommer ihåg GTA-Kalle. Klassiska Kalle. Gizmo förstås kommer också vara med. I mån av tid. Alla har andra åtaganden, andra jobb, andra liksom sysslor. Så vi kan inte garantera att det blir varje avsnitt. Inte alls. Nej, men det är vår målsättning. Men också att vi ska ha andra gäster i GTA-serien. Så kan vi redan nu säga, finns det någon YouTuber, svensk YouTuber, som ni tycker gör bra GTA-videos eller som är rolig på sin kanal eller något sånt där, eller som vi har kollabat med tidigare, som ni skulle vilja se i vår GTA-serie, så kommentera jättegärna vem den YouTubern är, så kanske vi kollar om det är möjlighet att ha med hen i en GTA-video. Och samma sak med Overwatch. Vi gjorde nyligen en collab med Figgen där vi spelar competitive. Det var första avsnitt, men det kan bli en serie, det skulle vara väldigt kul, som vi kallar för Dominerar Competitive Overwatch. Yep. För att vi ni får ta det med klackspark. För att vi är så bra på enkelt. Det är ett kul namn. Och, ja. Det är också en serie som skulle kunna ha gäster, så Figgen var med i första avsnittet. Samma sak där. Finns det några YouTubers som ni tycker är bra på Overwatch eller roliga när de spelar Overwatch? Eller som ni vet gillar Overwatch väldigt mycket och skulle passa att gästa vår kanal? Kommentera gärna det, så kollar vi upp om de kanske vill vara med och spela Overwatch med oss. Det ser vi till att göra. Men annars så planerar vi att ha, för vi, som du sa, väldigt mycket frågor och folk undrar saker. Mm. Och vi kommer inte kunna reda ut allt i den här videon. Nej. Men vi planerar att ha en så kallad Q&A-video, questions and answers. Så vi kanske kommer posta med det på någon Instagram också, där ni kan fylla på med frågor. Annars får ni jättegärna gå loss och kommentera med frågor där nere. Till exempel hur det är att jobba med YouTube, vi resonerar kring Dunderspelar idag om ni vill veta ytterligare. Vår tanke kring senaste Hero i Overwatch. Vad vi gillar för mat. Och jag tänker mig, vad som helst kan ni fråga, alltså, helt enkelt. Är det någonting ni har, och alla frågor kommer inte kunna bli besvarade. Utan bara de bästa och de som vi har känner att vi har ett bra svar till. Men var inte blyga, gå verkligen loss med kommentarer och frågor. Så ska vi försöka bränna av så många och så bra frågor som möjligt i en Q&A-video. Kanske till och med göra en serie till det. För vi har ju varit inne på det, att vi har slarvat lite med att berätta saker. Så det blir ett naturligt sätt att hålla någon typ av dialog. När ni undrar saker så svarar vi på det regelbundet i en Q&A-serie. Så utöver det, vad har vi mer planerat och på gång så? Vi funderar på att släppa lite vloggar när vi gör saker som inte är gaming nödvändigtvis, men det berör oss ändå. Precis, för att det vi känner, om man säger så här, vi är ju en gamingkanal, men vi är ju också människor som tycker om att göra YouTube. Ja. Så om vi liksom drar iväg och gör någonting som vi tänker, åh gud vad kul, det här vill vi göra en video om.
då kommer det också. Och sen liksom en annan grej också är att det kan tänka mig att det lätt blir ett missförstånd nu att vi bara spelar Overwatch och GTA framöver. Mm, nej. Och det är ju inte så det ska vara, utan det är de spelen vi kommer ha som en grund i vårt utbud. Och sen så kommer vi göra, vi gillar att göra unboxing, så får vi möjlighet att göra unboxing, då kommer det upp. Kommer det något nytt kul spel som Tabs var någonting vi körde här för någon vecka sedan liksom. Kommer det något nytt sånt? Absolut, att vi kommer köra något spel som fångar vår uppmärksamhet och verkar kul. Då kör vi det omedelbart. Precis, det handlar ju mycket om att få feeling för det. Ja. För det är det, vi har feeling för GTA, vi har feeling för Overwatch. Och sen så har vi inte så många fler spel som vi känner bara, inte just nu ska vi köra det här. Men det kommer. Ja. Säkert, det kommer säkert något spel som vi tycker, wow vad kul. Mm. Så det där är lite vad vi gör resonerar nu. Så att ni som gillar Overwatch... En annan sak också, har ni kompisar som gillar Overwatch, länka gärna den här kanalen till dem, för vi lägger ner ansträngning till att göra det här till... Vi vet ju att vi inte är bäst på Overwatch på något sätt vad gäller gameplay och hur duktig man är på själva spelet, men engagemanget vi lägger ner i det och videorna vi får ut tycker jag är bra liksom Overwatch-innehåll på svenska. Mm. Så om ni känner folk som vill se bra Overwatch-content på svenska, länka gärna kanalen för det skulle hjälpa oss väldigt, väldigt, väldigt mycket. Oh ja. Så det får vi avsluta lite grann. Och som sagt, det är kanske roligast för våran del då, till nästa sån här sitta och prata video vi gör. Fråga oss vad ni vill. Mm. Kommentera, bomba frågor. Jag vet ju att ni är nyfikna. Kan handla om gaming, kan handla om YouTube, kan handla om oss som personer, kan handla om mat, vad som helst. I kommentarerna, släpp lös! Hej då! Toodles!